Ja, då är vi framme vid lärkstugan då. Vi tog en genväg genom skogen här. Ska vi se. Precis, man ser spåren bakom oss och där står Martin och läser karta och kompass. Skicka hem hälsningar till nära och kära. Ja, som sagt, nu är vi här. Och nu ska vi göra upp en liten eld och hänga av oss. Och sen ska vi bara mysa och prata sport, hade vi tänkt. Eller sport och sport, vi ska prata lite. Ja, så går det till. Skönt att vara här. Eller vad säger du, Martin? Ska vi in och göra upp en eld? Jajamän. Nu blir det eld i lärkstugan. Så kommer vi åter till er senare. Adjö.